Jakten på en långsiktig finansiering som ska trygga företaget över tid går vidare för Saab. Idag ska en miljarduppgörelse presenteras mellan det krisdrabbade Saab Automobil och den kinesiska koncernen Havtai Motor Group. Det ska bli, som de själva skriver i ett pressmeddelande, ett spännande strategiskt partnerskap. Om den ryske finansmannen Vladimir Antonov och Europeiska investeringsbanken nu klivit i och räddat bolagets mer akuta problem, så är det tänkt att kineserna ska stå för den mer långsiktiga finansieringen. Nu när Saab kan betala av skulderna till sina underleverantörer hoppas man att tillverkningen, som stått stilla, ska rulla igång igen inom en vecka. Dagens Industri erfar att Havtai väntas sätta in ett betydande antal miljarder kronor i Saab, vilket i så fall skulle lösa Saabs finansiella problem även på lång sikt. Det är i den resursrika delprovinsen Inre Mongoliet som Havtai har flera fabriker. En region som nu pekas ut att jämte till exempel Trollhättan blir en av Saabs nya hemvister.